Det var ett tag sedan. Det har kommit lite skolavslutning och midsommar och annat elände emellan. Men, som jag minns det så sa jag sist, på sista inspelningen jag gjorde, så att jag skulle titta på lite det här med stämspel. Så nu tar vi den första låten jag spelar in. Den gick i A-moll. Det var en polska härifrån södra Dalarna, efter en spelman som hette, eller kallades för Nektergal. Och den gick ju ungefär så här då. Om man ska göra en stämma till den melodin, då är det så här att den här melodin, där funkar den här första principen i ett stämspel, tre toner ner. Om melodin har ett C, så ska stämman ha ett A. C, B, A. Tre steg ner. Tre toner under meloditonen. Det är liksom den första principen i stämspel. Sen kan man lägga sig tre toner över meloditonen. Eller sex toner under meloditonen. Och då är det så finurligt att tre toner över meloditonen är samma ton som sex toner under. Och sen måste man ta hänsyn till vilket ackord är det just nu. Och då måste man kanske bryta den första principen. Och sen har vi överkursen då. Få till en snygg melodilinje även i andra stämma. För om man spelar en andra stämma och spelar rätt ton hela tiden, så kan det bli du. Och det blir inte bra, utan man vill ju ha en linje även i stämman. Och då kanske man måste bryta mot någon regel. Så att vi ska titta på den här låten. A-moll, melodin börjar på ett E och sen går det till ett C. Alltså gör stämman tre toner under och börjar på ett C och går till ett A. Och så vidare. Och sen kommer det mot slutet på första reprisen, så kommer det ett E-dur-ackord. Och då kan vi inte hålla principen tre toner under, utan då måste jag ta ett B. För att där kommer en eventuell pianist eller gitarrist eller dragspelare att spela ett E-dur-ackord. Och då måste jag ta en av tonerna i E-dur-ackordet. Så första reprisen på den här, den andra stämman alltså, blir så här. C, A. B, D. C, A. B, C, D, C, B, A, B, D. F, E. Och här kommer E-dur-ackordet. B. Och så lika gärna. C, A, B, D, C, A, B, C, D, C, B, A, B, D, F, E, B. Så blir första reprisen. Så här alltså.
trummisen, han skuttar omkring lite mer. Men jag håller mig till tre toner under hela tiden. Och sen väljer jag att sluta med samma ton som melodin. Av säkerhetsskäl skulle man nästan kunna säga. För det är en lös A-sträng och det kan ju inte bli fel. Varken för mig eller för den jag spelar med, om vi har stämt ordentligt. Så andra reprisen, där melodin börjar på ett E. Och då börjar stämman på ett C. I slutet, då skulle man kunna tänka sig att ta ett dubbelgrepp, alltså ett A och ett E på D-strängen. Men det är lite osäkert, det är risk att man kommer lite fel där, men så att det säkraste det är att sluta på samma ton som melodin. Och det är snyggt, tycker jag, ibland, i vissa låtar. Nu spelar jag hela låten, fast andra stämma. En, två, tre. Helt annan uppbyggnad.